Ja, jag vill gärna tala om ett internationellt världensrui och beskrivelse. Och vi begynner här. Som vi har sett så är ju vi... Jag ska bara lite... Jag ser inte bra. Det är något vi ska göra. Ja, men jag får inte fatt på markör. Jo, nu. Ja, så I kan gott symbolen vägen mot lyset. Och här ser ju vi att vi är på väg till det riktiga människoriet. Och vi befinner oss alltså ständigt i dyreriet. Själv om det inte är det som man är vant till att kalla dyreri allmänligvis. Vi har ju... Alltså, texten är på svensk, men jag ska gott... Jag prövar att tala dansk hela tiden. Det är kärlighetsbudskapet, alltså. Så all kärlighet, det drejer sig inte kun om mellanmänskliga relationer. Det samfund som vi lever i ska ju också baseras på det kristna, det kärlighetsbudskapet. Och vi är i följe Martinus på väg till ett jordiskt paradis, men det är ett stycke väg ännu. I följe Bibeln så talar det ju Jesus om en framtida himmelrike, himmelrikes rike heter det på dansk. Och vad menade han så? De som tror på den gamla morgen, de tror ju att det är något som kommer från himlen. Med Kristi genkomst. Men ifölje Martinus så är politik, det är omvandlad materialistisk. Det är religiositet som har blivit materialistisk. Vilket betyder att de som tog på det gamla morgon, de menar att det kommer som ett mirakel från himlen. Så blir alla människor frälsta. Men det som vi upplever i ögonblicket, det är ju politik. Det är ju på den måden som samfundet förändras. Vi ser ju också det som vi ständigt, de betingelser som ständigt råder i samfundet, det är ju dyreriet. Det bygger på den starkes rätt. Och det finns vidare i det moderna samfundet. Och det bremser humanitetens utveckling. Egentligen ville det vara teoretiskt sett möjligt att skapa ett paradis på jorden allredan nu. Men det som manglar, det är ju viden och moral. Vi ser i dyreriet så börjar dyren loven i sitt hjärta. Det är den starkes rätt som är dyreriets lov. I det jordiska samfundet så existerar loven i form av ett rättsväsende, alltså juridik. Men i det färdigutvecklade människoriet så bär individen att loven i sitt hjärta. Och det, där är det inte den starka sätt, men där är det kärlighet mellan alla levande väsen. Och denna övergång är alltså mycket dramatisk, för det är en övergång mellan egoism och självuppehållelsedrift till nästa kärlighet.
det egentligen dyrighet så är det makten som är rätt. Men i det fullkomliga mänsklighet är makten underställd rättfärdigheten. Och vad som är rättfärdighet, det avgörs alltså genom en åndlig videnskaplig analys. Man kan inte skriva fullkomlig samfod orden analys. Och det här med rättfärdighet, det ska alltså definieras videnskapligt. Vi har ju karmaloven, som Martinus förtäller ju, att allt i verkligheten är allereden rättfärdig, för ingen kan lida orätt och ingen kan göra orätt. Men vi ska ju inte lära karmaloven gälla automatiskt hela tiden. Vi ska ju själv se till och skriva den rättfärdighet som ska existera på jorden. Så vi kan inte säga det att ja, det, vi behöver inte tänka på det, för karman den plöjer sig själv. Så det är alltså vår uppgave att skapa ett mer rättfärdigt samfund. Och så kan man spöra sig, har vi ett rättfärdigt samfund? Nej, det har vi inte. Det är alltså klasseforskare och det är människor, de är mer eller mindre välhävande, och det är fattiga människor och det är rika människor. Varför är det så? Ja, så säger man, det må vara så, för det är konkurrensen och den som är starkast, den vinner. Men det är ju inte någon rättfärdighet, för alla har ju kosmiskt sett rätt till detsamma. Så kärlighetens politik, den stiler ju till att man avskaffar alla klassforskare, men man tar hänsyn till människors åndsforskare. För det är ju inte sådant att alla människor står på den samma höjd åndeligt sett, men det är inte någon motivation till varför det ska finnas rika och fattiga människor. Alla har rätt till detsamma. Så alla är lika värd, säger man. Men så tänker man inte på, vad betyder det att alla är lika värd? Jo, det är ju att man har lika rätt till detsamma, alltså ett samma gott liv. Man kan inte säga att alla är lika värd, men att några är rika och några är fattiga. Alla befinner sig inte samtidigt på den samma utvecklingsnivå, och det existerar åndsforskel, inte kun utvecklingsmässigt, men också det att man är duktig på det fält där man har utvecklat sina talenter. Men det motiverar ju inte logiskt sett en ojämn fördelning av goden resurserna på jorden. Man kan då säga att det har funnits en form för cowboy-mentalitet och frihetsideal, att en värld må plöja sig själv och bygga upp sitt liv själv. Och det är då är ju gott om man inte lever i ett samfund där man lever isolerat. Vi känner gott nybyggarna i USA. Men de trodde ju att det var alene, men det var ju i verkligheten icke, för där fanns ju människor som bodde där i förvägen. Men de menade att samfundet ska inte blanda sig. Jag vill vara fri och jag bygger mitt eget liv upp. Och det har ju satt sin prägel på samfundet i USA stadigväck. Man, den tanken ligger under politik. Men om vi lever i ett samfund, så är det klart att så må ju det organiseras. Och meningen är ju att det ska organiseras rättfärdigt, så alla får tillgång till alla goda och till allt som finns i samfundet. Det krävs organisation. Och en gång så har ju statsmakten blivit född. I kan ju gått genom Moseloven och så vidare, och så har det byggts vidare. Men
det vi har upplevt det sista århundradet, det är att respekten för auktoriteter, den blir sväckt. Och så har vi sett revolutioner och uppror på forskjelliga platser i världen. Ett samfund kan ju kun förändras inifrån människorna själv. Det kan inte förändras genom revolution och uppror. Det finns inte någon revolution eller politik som kan förändra något om det inte kommer inifrån människorna själv. Det är en utvecklingsspörsmål. Och vi har ju det där med förrättningsprincipet och marknadsekonomi som har utvecklats. Och den fullkomliga kosmiska förrättningsprincipen, det är ju lie värdi för lie värdi. Alltså att allt är lie precis vetenskapligt målet. Men så har vi den ofullkomna förrättningsprincipen, och det är störst möjlig värdi för minst möjlig värdi. För på den måten så kan man alltså göra en arbetsfri förtjänst. Och det sker ju genom konkurrens, monopolisering, och det är att man kan alltså utnyttja människor och att det blir arbetsslaver i verkligheten. Så det är en kamp mellan fällesintressena och privatintressena, och det definierar Martinus som en kamp mellan statsmakten och pengamakten. Och i verkligheten så representerar det rätten respektive makten. Det är klart att det är mycket förenklat. Det finns många, många nyanser mellan det här. Men det är principerna. Ifölje Martinus så får allting sitt värde kun genom individernas produktiva, vad det yder produktivt. Och det gäller vara eller tjänster. Och så vad blir så konsekvensen av arbetsfri gevinst? Ja, det blir inflation. Det blir alltså en form för kapplöp mellan lönerna och gevinsten. Så hela tiden ser man, nu har allting blivit så dyrt så nu må vi höja lönerna. Ja, men så när människor får mer pengar, ja, så kan de höja priserna. Och så blir det igen, nu är priserna så höja så nu må vi höja lönerna igen. Och så blir det inflation, och så är det det som en gång var en krona, så blir det 100 kronor. Så det, i verkligheten är det ju kamouflage av orättfärdigheten. Det är kapplöp alltså. Och i kapplöp där ingen kommer i mål först. Det är alltså en kamp mellan de som sätter priser, som ska tjäna pengar, och de som arbetar, alltså som är ansatte. Så spörsmålet är om man ska äga eller om man ska ha tillgång till. I naturstädiet så tär man simpelt hen vad man behöver. Man behöver inte spöra någon, må jag ta de frukter som växer där i trädet och så vidare. Man tar det på. Sen kommer ju erövring, för att det är någon som har monopoliserat, detta må inte ta för det här tillhör mig. Och så blir man nött till att stjäla. Och det är ju på grund av egendomsrätt. Och så följer man att så må man ju tillägna sig tillsträckligt med värdier, pengar och egendomar. För det ger en trygghet, så kan man överleva bättre. Men i framtiden så blir ju tryggheten det att alla har fri tillgång till allting. Det är inte någon forskare. I det så är ju den politiken, det går på vinstintressen. Det är alltså efterspörsel, tillgång och efterspörsel. Så det är det som avgör vad något kostar och vad någonting är värt. Men teoretiskt sett så kan ju verksamheter där det inte finns någon vinstintresse kan ju producera varor och tjänster mycket billigare.
Det kostar ju allt för mig, för det att det inte är nog att det ska täcka omkostningarna. Det ska ju också ge en gevinst. Men människor behöver alltså göra självupplevda erfaringar för att få den viden så att man förstår hur det förhåller sig. Och vi har ju det med marknadsekonomi som man syns, det ger en frihet för den enkelte individen och det stimulerar alltså individens kreativitet. Men nackdelen är ju att den enkeltes frihet är betingas av ämnen, att det ämne man har att konkurrera. Man kan också säga det att fördelen med marknadsekonomi är att människors privata initiativ har betytt kolossalt mycket för att människor har det gott och för kulturen. Men nackdelen är att alla har det inte lika så gott materiellt sett. Det är inte jämnt fördelat. Och så säger man att om de flesta människor får ett någorlunda gott liv så accepteras rikedomen för de som har det bäst. Det kan finnas de som har miljarder av kronor och så vidare. Men om tillräckligt många människor har det någorlunda så kan det accepteras. Men nackdelen är ju att alla vill ju ha det samma privilegier. Det ska ju inte vara några utvalda människor som har denna fördel. Så ser man att visst man kan tillåta några människor att bli rike, så vill alla få det bättre på lång sikt. Men nackdelen är ju klassforskare. Och så kan man säga att de som har ekonomiska medel, de kan sätta igång verksamheter och det skapar ju arbete för människor. Men nackdelen är, och nu citerar jag Martinus direkt från Livets bok 1, stycke 6 och halv vers. Och jag springer lite i det som vi ser, men nu kan ju man, alltså nu må jag direkt översätta här för det på svensk. Nu kan ju man invända att denna privatförmåga eventuellt kommer att ge bröd och arbete åt flera av sina medmänniskor. Men förmånsägarens givande bröd och arbete till andra människor är således inte gratis. Det kostar alltså samfundet enorma summor. Och resultatet blir, som vi senare ska få se, mangel på existensmedel. Allt det som ifölje exempel kommer in som överskott och existerar som privat förmåga är alltså detsamma som gratifikationer som samfundet har blivit tvungen att bevilja förmånsägarna för att dess medlemmar, de ansatte, ska få lov att förtjäna några få av de viktigaste förnödenheter för livets uppehälle. Det är alltså ifölje Martinus själv. Ja, vi har ju det, vad säger man på danska näringslivet, alltså det, kan man säga näringslivet? Erhvervslivet, tack. Det består ju av två komponenter. Om man ska starta en verksamhet så ska ju man ha en finansiering. Det kan man få genom banklån, genom aktiesällskap, statliga lån och så vidare. Och det ska vara en kärnverksamhet. Alltså man kan ju starta en verksamhet där man inte gör något. Alltså man ska göra något, man ska ju tillbyda tjänster eller producera något, varor och tjänster. Och samtidigt må man säga det att de människor som i det har erfaring att de kan driva en verksamhet, det är ju de som är mest kompetenta och har erfarenhet. Man kan ju inte plötsligt sätta statstjänstemän som ska överta verksamheten, för det har ju inte de erfarenhet. Så det är inte något förkert med det där. Men nackdelen är ju att de privata vinstintressen och förväntningar, det påverkar ju hur verksamheten vill bli drivet.
Men det finns ju en helt ny mode att se på det. Och det är allkärlighet och mellanmänsklig solidaritet. Alla människor som föds, alltså det är premissen, alla människor som föds har samma rätt till välstånd i absolut lihet. Och alla jordens naturtillgångar och råvaror tillhör mänskligheten i fällskap. Man kan alltså inte utifrån en humanvetenskaplig synsvinkel försvara ojämlikhet eller monopolisering eller egendom, för de alla har ju den samma rätt till materiellt välstånd och jordens rikedom. Så det blir nödvändigt med en ny fördelningspolitik. Och här kan vi se exempel på hur människor har levt i fattigdom förr i tiden eller i andra delar av världen. Och man kan ju se att det måste inte det allra mest moderna kucken, men i varje fall det är stor forskel. Så många har ju fått det kolossalt mycket bättre. Och så säger Martinus att vi vill en gång bli lika välhävande som miljonärer eller miljardärer i framtiden. Alla vill bli det. Själv de som hade det bäst i förtiden, de var ju måske tvungna att leva i kolde slott eller byggningar. Jag tror inte att ett modernt människa skulle vilja skifta och byta sig och leva på den moden. Själv om de var adelsmän eller höjt ansedda i samhället. Så vi behöver en verklig vetenskaplig analys. Och det må gälla för politik, ekonomi och er världsliv. Det har vi inte i det. Alltså det är ett fält som är ontäget för vetenskap. Alltså man sätter videnskap Maja Hoyt och den materialistiska videnskap. Men när det gäller politik, ekonomi och världsliv, där behöver vi inte någon videnskap. Där är det den starkes rätt. Men om man nog tänker att man beräknar hur många människor det finns på jorden som är i stand att yra ett arbete, så kan man alltså samtidigt också beräkna vad ska vara normal materiell levestandard för ett värt individ. Liksom vi där har lägenheter där var man bor, alltså boliger, och där ska ju finnas, det ska finnas en köken, det ska finnas att man har möjlighet varmt och kallt vatten, det ska finnas bädd. Det ska finnas måske vaskemaskin eller så vidare. Det är det normala i moderna boliger. Men på samma måde kan man också beräkna vad är ett normalt materiellt liv för ett rätt individ. Det kan man alltså analysera sig fram. Och så kan man alltså beräkna med computer och annat hur många nödvändiga arbetstimmar krävs för att en värld ska få denna standard. Och där ska man ha hjälp av all tillgänglig teknologi och infrastruktur. Så det är ju inte något fokert med maskiner och hjälp. Maskinerna kan ju göra att vi blir fri för att arbeta så många timmar. Så det totala antalet arbetstimmar som krävs, det fördelas lika mellan alla individer som är i stand att yra ett arbete. Och då visar det sig att man behöver kun arbeta några få timmar varje år innanför det fältet där man har sitt intresse. På fritiden kan man alltså roa till hobbies, studier, konst, videnskap, reiser och gavekultur. Det är ju inte meningen att vi ska bruka tiden till att gå på kåren och dricka öl. Det finns många, många ting som vi kan bruka vår fritid till. Man kan göra tingen smocka, utan att man tänker på att
Ja, om jag ska yda något extra så ska jag arbeta. Man har ju aldrig redan betalt. Så man säger ju att jordens resurser är icke rättfärdigt fördelade. Och statsmaktens egentliga funktion är ju att vara befolkningens tjänare. Så man ska icke ha någon onödvändig byråkrati. Det ska representera samtliga individens intresse. Partipolitik, fackföreningar, ser man det på dansk? Fackföreningar, arbetsgivarföreningar etc. Alla specialintressen blir ersatt av vetenskaplig rättfärdighetsanalys i alla hänseenden. Det blir alltså vetenskapligt analyserat. Världen kan alltså inte fungera. Orden är världsliv, förrättningsliv och det att människor handlar mellan sig. Men hur ska det organiseras på ett kärligt sätt? Ja, för det första så är världsliv och handel, det är ju en internationell anläggenhet. Det finns ingen något samfund som kan fungera isolerat från andra samfund så som det är i det. Och det må ju bygga på demokrati och inte på diktatur. Så här är ju upplysning nödvändigt. Och på sikt så blir ju det internationella samfundet totalt socialiserat. Det är inte någon som ska äga något i privat ändå. Videnskap och rättfärdighet, rättssäkerhet ska råda överallt. Diktatur kan aldrig förenas med verklig demokrati. För diktatur beskriver Martin som dyrisk dressur. Men sann demokrati är detsamma som kommunism. Och omvänt, kommunism är detsamma som sann demokrati. Och det är frihet, jämlikhet och broderskap, har vi hört. Man kan säga syskonskap, för det gäller ju icke kun män. Så den sanna kommunismen uttrycker alltså världens alltid organiska samarbetsprincip. En sann kommunism, den finns ju när vi... när vi inte styr, när lemet fungerar som det ska, så är det den sanna kommunismen i lemet. Alltså det är ju inte sådant att hjärtat säger att nu går jag min egen väg och jag tar inte hänsyn till lungorna, jag tar inte hänsyn till mäven. Alltså alla samarbetar och så blir resultatet en helhet. På samma måte är det att alla människor bidrar med det de kan och så blir ju det ett samfund var allt som behövs kommer fram. Så människor, de behöver ju göra erfarenhet på egen hand för att utveckla sin bevissthet. I framtiden så blir arbetsfri vinster och spekulationer som i verkligheten är kamouflerad tyveri. Det blir förbott. Och blir ersattet med billighetsanalys. Alltså allting, man beräknar videnskapligt, hur kan man göra tingen så billigt som möjligt. Det är ju tvärt emot för efterspörsel och tillgång. Hur det ska bli så dyrt som möjligt, för man ska tjäna så många pengar. Men så istället så beräknar man, hur kan vi göra det så billigt som möjligt. I det så är ju samfundet lite av ett spelkasino där alla blir tvunget att spela med. Och det ser man också på börsen. Alltså man uppfordrar människor till att placera sina pengar i aktier eller i värdepapper och så vidare. Och man handlar lite fram med pengar. Och det är ju därför som den svenska kronan är så dålig. För det är ingen någon som vill köpa den och så blir synker värdet. Så i verkligheten, hur kan det vara att pengarna då plötsligt, så kan man inte få lite så mycket på pengar, det blir inflation och så är det alltså forskel på penningvärdet i ett land och i andra länder. Så är vi ju nöjda till att delta i detta spelkasino, så man ska placera pengarna rätt och man ska köpa och sälja i det rätta ögonblick. Man har liv fram computers som automatiskt säljer och köper
värdepapper för att man ska få maximal vinst. Så man kan säga att ju mer ett samfund beskyder människorna, desto mer utvecklat är det. Så man kan se, finns det ett socialt beskyddelse? Eller är det som cowboy-mentaliteten att en värld ska ha frihet att göra vad de vill och städerna ska inte blanda sig? Ju mer ett samfund baserar sig på enkelte individers egoistiska frihetskrav, på fri konkurrens och arbetsläveri i profit, alltså för det att man vill ha profit, desto mindre utvecklat är det. Och en materialistisk världensuppfattning uppfattelse kan aldrig någonsin utgöra fundament för kärlighet och humanism. Så vi ser ju att den nuvarande materialistiska världensuppfattning uppfattelse kan inte vara fundamentet om man ska förvandla samfundet så det blir rättfärdigt och att det blir kärligt. Så vi har behov av en helt ny högintellektuell världensbild som förklarar individens plats i tillvärelsen, livets mening och utvecklingens rättning, gudsbegreppet och den andliga världens existens som blir överordnade. Och det går till på den måden med utvecklingen att statsmakten den övertar rätten att äga. Det är kun staten som kan äga alla produkter och värderingar. All vinst går tillbaka till människorna själv. Räntor och banklån blir avskaffat. Alla onödvändiga arbet, mellomhänder och konstiga levebröd blir avskaffat. Alltså jag sa ju tidigare det att man är ju nött till att finansiera om man ska bygga upp en verksamhet. Och så ska ju man, så har man kärnverksamheten, men finansieringen ska ju. Men tänk nu, om man föreställer sig att den som startar verksamheten ansöker om att jag vill gärna starta en verksamhet. Hur kan jag hjälpa? Och så ska ju man bedöma, är det detta någonting som behövs i samfundet? I framtiden så blir det måske inte så att man kan göra en verksamhet med tabak och cigaretter och alla möjliga destruktiva ting. Så får man inte beviljat att starta en sådan verksamhet. Men det ska ju vara en generositet och en frihet att man kan starta allt möjligt som är till gagn för mänskligheten. Ja, så ansöker man, så säger de som är representanter för staten. Ja, det vill vi gärna att du gör. Och så ska vi se till att finansiera det för dig. Du får alltså en god lön. Så att du kan leva gott. Du behöver inte tänka på. Du tar inte någon risiko. Det är vi som tar risikon. Och vi prövar att det går gott. Så den som startar verksamheten får sin lön. Samfundet tar risikon och finansierar det hela. Och så visar det sig att det blir gevinst, så kan ju den brås till nya investeringar och man kan bygga ut verksamheten om det finns behov för det. Eller så går det tillbaka till städen och till barnen i samfundet. Och så kan det gott ske att man tänker, ja det ger så mycket gevinst så det betyder ju att våra varor och tjänster är allt för dyra. Så kan vi sätta ner priset. Det behöver inte vara så dyrt för det visar sig att vi får som gevinst. Och den som startar verksamheten är helt fri från risiko. Man kan inte säga det att jag tar den risikon och därför ska jag tjäna en sån förmåga. Det är staten som tar risiko, som har beviljat verksamheten. Och det är staten som tar överskottet tillbaka till borgen. Det är sådan jag tänker mig. Och det är ju städverk som jag sa tidigare. De människor som har erfaring och driver en verksamhet som är det bästa ägnet. Det ska ju inte komma någon byråkrat från städen där som ska driva en verksamhet. Det kan det inte. Det är de som har ävne och talent.
Så samfundsekonomin där blir underställd och omvetenskaplig analys i alla hänseenden. Och dens marknadsekonomi, den blir ersattes av en internationell kosmisk planekonomi. Och det är ju ett skällsord, ikke? Planekonomi. Det må man inte ha. Det ska vara marknadsekonomi. Så, men varför ska det inte vara planekonomi? Allting må ju planeras. Hvordan kan man planera någonting videnskapligt sett om man inte har en plan? Men den planen ska ju inte bestå att man ska producera så många stål eller något annat. Man ska ha så många traktorer och man ska ha så många lampor. Det ska vara genomtänkt i en detalj. Det är ju sådan videnskapen ska användas praktiskt sett. Benyttas. Så pengar, man kan tjäna många pengar orden och arbete, och man kan arbeta orden och tjäna särskilt många pengar. Så därför är det inte så gott med pengar. Vi ser ju allerede nu att man bor kort, men korten är ju stadigt baserad på pengar. Men om man nu tänker att korten baseras på tid, den arbetstid som man har ydet, så visar ju sig att jag arbetar så många timmar, gott nog. Och vill du köpa någonting så kostar det så många minuter. Och det blir my billig. Och så säger Martinus, vill man ha något extra utöver den fastställde levestandard som man har beräknat till ett värt individ, ja, så må man arbeta några timmar extra. En bil kostar måske några arbetstimmar. Om man nu har en bil eller tillsvarande i framtiden. Så det enaste värde kan vara människors personligt yrande presterade arbetsinsats. Och allting blir beräknat med hjälp av computers och hjälpmedel. Och privategendomen blir ersattet av alldeles fria tillgång till precis allting. Det blir Kristus politik, hvor alla blir rige. Och det möjliggör alltså en blomstrande mänsklig kultur som är baserad på all kärlighet. Men så har vi, nu har jag talat mycket om statsmakten och samfundet och det materiella. Men det är ju kun förutsättningen för att vi ska kunna leva i ett paradis på jorden. Det är den materiella förutsättningen. För man ska inte behöva tänka eller oroa sig för det materiella, att man inte har pengar nog eller att man inte har tillgång. Alla har fri tillgång till precis allting. Och där finns en sån överskott av rikedom på jorden. Men det viktiga är ju att man kommer till att älska hinanden. Så i kraft av polutvecklingen vill alla människor kunna älska hinanden gränslöst. Och hela tillvärlden blir en permanent himmelsk fest. Fyllt av kunst, underhållning, sensualitet och upphöjet erotisk kärlighet, det ska jag nog förklara. Oavhängigt av fortplantning, familjebildning och kung. Alltså det där med erotiskt, så tänker man måske på pornografi, men det är inte det spörsmålet. Det drejer sig om sensualismen. Och sexualiteten är ju inte något som försvinner, men den ska ju förvandlas till att bli allkärlighet. Den blir alltså ett redskap i allkärligheten. Och det är ju en annan slags sexualitet än en fortplantningssexualitet. Så när människor älskar en annan, så vill det också komma samman fysiskt och underligt. Men i centrum för framtidens kultur står den kosmiska videnskapen. Att man förstår godomen som är överallt närvarande i allt och alla. Och det personliga godsförhållet mellan värt en enkelt individ och väsen som befinner sig i den andliga världens högre tillvärldsplaner. Så det här med godomen och bönnen och det personliga godsförhållandet, det är något som Martinus fokuserar mycket på.
Så kan man spöra sig, vad har vi för nytta av dessa kosmiska analyser med hänsyn till där var vi står i det? Är det kun utopi? Men Martinus analyser visar ifölje han själv vägen väck från dagens problem. Vi vill ju gärna vide hur kan vi komma väck från våra problem. Och så har man missförstått det här med himmelrikets rike och tror att det är någonting som är oavhängigt av samhällsutvecklingen och politik. Det är så viktigt att förstå utvecklingens riktning och mål, att förstå Guds plan för mänskligheten, som är det kosmiska, den kosmiska bevisstheten och skapelsen av människan i Guds bild. Men ingenting kan, alltså ingenting kan gå hårdare än det gör, för allt är en utvecklingsspörsmål och ingenting kan springas om. Men vi får ju en lösning. Och så kan man tänka, ja men om vi får en lösning, vad nyttar det till när ingen vill pröva lösningen? Ja men det är ju ett utvecklingsspörsmål. Man kan inte tvinga människor att lösa problem om de inte vill. Och det är för att man har fördelar av icke att lösa det. Men de som allerede nu är på böljelängd med Martinus analyser är pionjär till en framtida internationell världskultur. Och genom att vi praktiserar den framtida kulturens principer i vårt egen värde så hjälper vi med att sprida den nya världskulturen. Så vi behöver inte vänta på de andra. Man kan skriva, alltså man kan representera framtidens världskultur bland sina närmaste vänner och familj så gott det nog är möjligt. Ja, här är ju lite exempel på vem man kan läsa om det här analyser. Oj, jag försvann. Så, men jag har några symboler med, så om vi vill notera detta så kan ni göra det bäst efter. Jag ska konstlå det med att här har vi livsenhetsprincipet. Och det är den första glimt av en godomens existens. Här ser vi alltså ett makroväsen som består av mikroväsen som består av mikroväsen i all evighet. Det här kan ju vara solsystemet och planeterna. Kloderna, och det kan vara de som bor på kloderna och så vidare. Det kan också vara ett människa, ett sånt som oss. Så har vi våra organer, så har vi våra celler, och cellerna, det är mindre partiklar och så vidare. Vi ser ju hurdan allting samarbetar till välsignelse. Och det är ju lite precis sådan som det kommande fullkomna människoriet ska fungera. Alltså det här är ju den kosmiska kommunismen i lemet, och här är den kosmiska kommunismen i den internationella världens stat. Och det är en regering som består av kosmiskt bevisste väsen, och var alla nationer är instillade på detsamma, allkärlighet och rättfärdighet. Och där borde inte finnas någon krig eller någon oenighet, för genom vetenskapen så blir man enig om allt. Och videnskapen boes åndsvidenskapligt, och när den har utvecklats så blir en sann videnskap. Och målet är ju det att vi blir det färdiga människa i Guds bild. Och här ser vi att det är det att man inte ska försvara sig. Att man, när man möter sig något obehagligt, så ska man vända den andra sidan till. Alltså man ska inte hämna sig. Här två händer som mödes, och så upplöser man alla skyer och den mörka karman. Och så är det den rätta vägen, och det är ju Kristus mentalitet. Det blev ju ologiskt att försvara sig när Kristus efter korsfästelsen. Det var en vändepunkt i hela jordklodens utvecklingshistoria.
Ja, så det var egentligen vad jag ville säga. Så jag ledde denna bilden, det var där om någon ville skriva. Så det finns ju 10 minuter till spörsmål om det är någon. Mm.